Ja. Hoppas du filmar. Hej! Om ni frågar varför vi är så här för att vi har sminkat oss extra mycket. Okej, vi sminkar oss extra mycket för den här dagen. Okej. Vi idag ska äta, dricka. Det är en idiot! Idag äta och dricka saker som är äckliga, typ såhär chili, Vin. Eller typ vetemjöl, som ja. Och vi ska börja med någon av dem. Väl då? Ja, men du ska välja först och säga Okej, jag tar chili. Din bajskorv. Vänta med pippilaus! Jag ska också dig Tyst! mycket. Okej, jag tog så här mycket. Nu ska du ta lika mycket. Den här. Den här ska jag göra. Nej. Sådär. Jag tar ju mer än mer. Det är därför jag får jätteont. Det där är mitt. Så här lite. Kan du sluta? Bete dig! Nej, men Mariana då! Titta så här lite. Ja, hon filmar. Så här lite! Nej, sluta ta mer. Jag tar med. Okej. Ta med! Ja, det är. Nej, dish! Mariana, skärp! Ja, hej du då. Skärp er! Jag är typ den enda normala Om du här. vill ha mitt nummer så ring mig. Hon är galen. Gör inte det, då kommer du få monster. Okej. Ja, ett, två, Titta, riktiga män gör så här. Okej, en flicka. Okej. ett, två, tre. Vad gör du? Hon tog vetemjöl! Nu kan man bajsa på det. Cuando caguen, el culo de abajo lejos, ¿sí digo? No va a poder cagar, Jag no. kommer inte sitta där. Cuando estén cagando el culo, oye, el culo de arte, pero de arte. Mariana, får spotta den! Det här var på face, den här står på Facebook. Qué buena porque me... Yo no soy amiga de ustedes en el Facebook. Yo lo vaya a känna inte. Okej, nu ska vi ta mjölk eller vad ska vi? Mariana, Luisa, din tur att välja. Jag tar vin. Vin, okej. Alcohólica. ¡Alcohólica! Charucara, la próxima vez vas una droga que te cayó. ¡No! ¡Dámela! Vadå? Man måste ha lite... Tack, jag ville ha apelsin. Så här mycket tog jag och bara så ni vet. Så här mycket tog jag. Enda normal i mitt familj. ¡Skål! ¡Skål! Drogadictas, charuqueras. Coladito el culo ustedes. ¡Äcklig! Nu måste du dricka den igen! ¡Äcklig! Det smakar som saft, men det för mycket smakar saft jättegott. och inte så mycket vatten. Så, och nu är det vetemjöl. Hur många finns här? Vad sa du? Tre. Alltså inte fem. Det ser ut som att de vill gråta. Vi är inte idioter. Jag vill gråta. Skål! Nej, vad säger jag? Skål. Vin. Nej, vänta, vetemjöl. Okej, skål vetemjöl. Skål vetemjöl. Algo más. Okej, nej, Carlos, Gatorade, sa så här. Skål! Okej, 1, 2, 3. Voy a traer vodka. Jo! Anda. Karina, tómelo, coma, todo. ¿Cómo se mira? Jag fick hjälp! Están atrapiados. Y mami, ya no. Vamos a trapear. Om du vill ha mitt nummer så ring mig. Om ni vill. Okej, skriv 0. 022 54. Snälla! Ta bort mig från era Facebook. Jag känner inte er. Ingen fara, Nancy Gomez, du känner inte oss. Nancy Quiñones Gómez está aquí. O sea, Nancy Maribel Quiñones Gómez está aquí. hon är här, Nancy. Okej, ahora no tú no caes. Daniela Henao är här. Carlos Boyo Eduardo är här. Och nu ska vi dansa lite för er! Alltså du ser fruktansvärt. Jag...